Hej, det här var Sosoktober. Jag har fått några kläder här och jag ska prova dem. Det är ett par byxor. Så ser det så här. Jeans. Jag provar dem. Jättesnygga. Så. Då ser de ut så här. Då ska jag prova den här koftan. Har ni haft kalas här eller vad man ska säga? Inte kalas, men mamma har fyllt år. Det ser ut så här. Jättegosig och skön. Snart ska jag åka iväg och hämta en torktumlare till mamma som hon har fått. Så jag måste göra en liten snabb video. Okej, nu ska jag ta med linnet så ni får vänta. Hej. Så, när jag sitter så här, så är det så här, och sen så där. Så, ja, det var allt för idag. Senare idag kommer jag lägga upp ett klipp när jag provar strumpor, för det har jag också fått. Hejdå!